Nej. Nej, på djungel tror jag. Paddlar du? Paddlar. Nej, jag sitter mest så hjälper jag till lite av och till som är så körs fast. För det är väldigt flink. Här kör vi oss fast idag. Nej, det är ju stammer, rullianer, och trän och allt underdört som ligger i vannet. Så, men det går ganska greit da, bortsett fra vi kjørte oss fast der borte. Så vi kjørte oss fast der borte. Flott. Så nå vet jeg ikke hva vi skal. Er du optimistisk? Nei. Men det går sikkert fin. Ja, ja. Helt sikkert. Ja. Ok. Kommer kanskje ut. Kanskje. Ja, men det er koselig her. Ja, det er. Ja, det er.